så skvallrar ju namnet om just köpenskap. Här på ön ligger några gårdar från redartiden kring det skyddade sundet i söder. Ett societetshus finns kvar som heter Smutten och det berättar om öns historia som badort. Ön har idylliska gångvägar helt utan bil och mopedtrafik och det är faktiskt skottkärror som gäller om man inte vill bära på sin. I samband med freden i Roskilde år 1600.